På våren. En av Kattamors katter höll just på att repas efter en svår förkylning. Kära. Tack vare att Kattamor skötte om den så väl blev katten hela tiden bättre och bättre. Och för att katten skulle bli riktigt frisk igen hade jag bett Beata göra i ordning en korg med god och nyttig mat. Iväg med dig, Norpan! Sjås! Ut ur mitt kök! Skushi! Hippo! Den snälla grevlis hade lovat att gå med korgen till Kattamors sjukhus. Det här kan du äta sen. Prosit! Och bli bra snart. Titta här, Grevlis. Min tistelfjusmaskin. Är den inte intressant, va? Alla vilsna fjunor som har flugit fel nu i vår. Den här ska hjälpa dem hem. Sjås! Ut! Ut! Iväg, fjun! Allihop! Ut! Ut! Grävlis hade smittats av kattnysarsjuka. Stackars gamla trickelitrick blev inte särskilt glad åt den här oväntade vårstädningen. Men värst var det för Grävlis. Vi stoppade honom i säng. Han hade fått en svår släng av kattnysarsjukan. Jag gick hem till Kattamor och bad henne om råd. Du ska gå till doktor Panik, Basil. En god vän till mig. Och på kvällen bestämde jag mig för att skicka Söltrut efter doktor Panikbasin. Det ska bli det. Och redan nästa morgon kom den kloke doktor Panikbasin. Ni rakt fram. Var är patienten då? Lugn bara, ingen panik. Oj, så jättebult där. Nej, jag är inte sjuk. Var är det sjuka då? Var är han då? Fort! Det är snurvar, kör på. Jag måste till patienten då, lugn bara, ingen panik, alla på en gång. Hallå? Ni måste vara patienter, det måste ni göra. Jag räcker ut tungan och skyddar jag för jag har bråttom. Och så räcker ut tungan nu. Jag förklarade att vår sjukling låg till sängs. Men han verkade så rädd för att bli smittad att han inte vågade besöka Grävlis. Därför måste jag rulla iväg Grävlis till doktor Panikbasil som hade gömt sig in i trickelitrick. Inga basiler hit! Öppna nu, Tricky, vi måste hjälpa Grävlis. Jag har så bråttom, så skynda på dig och ta det lugnt. Kan ni hjälpa honom? Jo då, det är klart. Något måste göras med detsamma. Det är bråttom, jag ska hämta medicinen.
Dotter, inte det. Nej, får se då. Ja, sulfyrhydsoxygen och så magnesiumfluorid. Ja, här är det. Här är det kvick nu. Skynda på, det är bråttom. Doktor Panikbasil hade hittat medicinen. Och vi väntade alla på resultat. Ah, trots doktor Panikbasils ansträngningar blev Grävlis inte av med kattnysarsjukan. En ny nysning var på väg. Nej, nej, nej! Inte på mig! Inte på mig! Jag mår dåligt! Inte på mig! Öppna! Öppna! Åh! Achoo! Stoppa! Stoppa! Achoo! Det gick inte riktigt som vi hade tänkt oss. Grävlis hade blivit av med kattnysarsjukan. Men han var inte samma gamla snälla Grävlis som vanligt. Han hade faktiskt blivit ganska ilsken. Vad är det med dig, Grävlis? Du kan dö åt skogen, Snuggles. Eller, sluta upp med det där galandet. Vad är det med dig nu då? Är du inte frisk än? Du, Grävlis, mår du bättre? Sticker vi. Det måste ha varit något allvarligt fel med Grävlis. Och eftersom doktor Panikbasil inte hade någon medicin att bota honom med, måste vi slå våra kloka huvuden ihop och leta rätt på något bra recept. Har ni inte hittat någon än då? Nej, ingenting. Ja, lycka till då och upp med humöret då. Hej då. Upp med humöret? Upp med humöret, just det, vad vi behöver är en glatt-humörmaskin. Glatt-humörmaskin? Sökrut hade gett mig en fin idé som jag genast lät schizografer rita om. Till och med den ängsliga doktor Panikbasil försökte hjälpa till. Nej, min kära doktor Panikbasil. Apparaten är till för Grävlis. Men det behövdes något lite extra för att få maskinen att fungera. Något som kunde skapa ett glatt och soligt humör. Jag frågade Matilda Järndotter om hon visste vad glatt humörmaskinen behövde. Efter regn kommer solsken. Och här då, glatt som ligger i månsken. Mycket klok och vis. Ja, visst! Kosmoskatten! Matilda menar att vi skulle be kosmoskatten om råd. Åh, Kosmos, kan du kanske säga vad vi behöver för att glatt-humörmaskinen ska fungera? Glatt-humörmaskinen! Solglatt! Solmjau! Ser du, chefen? En sol av guld! Solguld! Guld! Vid solbergen, där föds ju solen, guld! Comfort! Där hade vi svaret, guldstoft från solen. Nästa morgon startade vi resan till solberget för att leta efter guldstoft till glatt-humörmaskinen. Grävlis, vill du kanske följa med? Jag stick härifrån. Åh, kvickt! Guld och solstoft. Vilken idé, va? Vill ni komma med oss, Beata? Vem ska jobba då? En tallrik soppa, Grävlis? Sällan. Den luktar fotsvett och bonvax. Vad nu då? Dra åt skogen, var din gamla skrothög. Oh, kom kvickt, Matilda. Guldost! Jag får hoppas att de hittar ett sätt att bota Grävlis. Vi var alltså på väg till solberget för att få tag i det värdefulla guldstoftet. Guldstoft!
som glimmar. Vi körde och körde hela tiden mot öster. Till höger här. Till höger? Vänta. Vad säger ni? Rakt fram. Vi fortsatte österut. Trodde vi åtminstone. Vänster. Vänster. Till höger. Till höger. Rakt fram igen. Vi hade kört en hel dag och ändå såg vi inte skymten av Solberget. Det var dags att ta matrast. Vi hade följt solens gång och kört mot väst hela dagen. Sådär, ja. Öster är här, chefen. Det där gullet som bara väntar på oss. Till höger. Vänster. Jag vill nu! Jag vill nu! Ankpelle, jag måste du lite av dem! Ankpelle, borta. Vi gav oss av österut efter Willy och Charlie. Vi körde hela natten och hela nästa dag. Ända tills vi kom till ett väldigt besynnerligt land. Willy och Charlie var bara någon halv mil för oss. Men det visste inte vi. Toppen, mans. Glass. Jag måste smaka, Charlie. Hur blir det? Såpa. Allting var gjort av såpa. Väldigt fint och väldigt vackert. Och så förstås väldigt halkigt. Men vad döjer vi? Jag vet inte. Och ut ur tomma intet kom jättestora såpbubblor svävande förbi. De innehöll underbara saker. Drömslott, tårtor, skimrande pärlor. Men de var bara drömbilder och synvillor. Drömbubblor. Nej, men det är ju jag. Ta hit en doktor då. Chefen, se på den. Låt bli den. Den är min. Den är min, hörru. Det var mig. Och en till. Den tar jag. Nej. Låt bli dem, Norpan. Förstör dem inte. De är vackra. Men ingen hörde på mig. Inte för en drömbubbeldrottningen kom svävande ner till oss. Jag måste se syde. Med nådig gest vinkade hon fram en hel armé av bubblor. Välkomna, Bop. Nu har ni kommit till vårt drömbubbelland, Bop. Men girighet bör straffas, så jag förvisar er två härifrån, Bop, Bop, Bop. Det här gillar inte jag, Kepa. Tror du jag gör det? Sen bjöd drömbubbeldrottningen oss till sitt slott. Vi fick se en skimrande såpbubbelballett och maten såg utsökt läcker ut. Men tyvärr smakade den såpa. Drottningen berättade att hon hade lite drömbubbeltrubbel. Drömbubbelmaskinen fungerade inte som den skulle. Kunde jag möjligen hjälpa henne? Ja, jag hittade snart detta bubbeltrubbel. Åh, tack. Och så skickligt. Vill ni kanske önska er något, Bobo? Önska? Önska oss hem, då snagglös bums! Då kom jag plötsligt ihåg att vi skulle ju hämta solstoft till stackars Grävlis. Drottningen lovade att visa oss vägen till Solberget. Utanför drömbubbelslottet slog drottningen ihop händerna och genast kom det fram en bubbelvagn. När vi åkte i drömbubblan som skulle föra oss till Solberget upptäckte jag plötsligt att doktor Panikbasil inte var med. Han hade klivit in i fel bubbla. Ja, det är bra, jag har det. Vi färdades vidare genom den långa natten och landade till slut framför det majestätiska Solberget där solen hade fötts varje morgon ända sedan tidernas gryning.
Vakna, för det är dags att se ett underverk, soluppgången. Och sen såg vi det gyllene solstoftet. Skimrande vackert. Men hur skulle vi fånga in solstoftet i mitt lilla skrin? Nej, men skynda på då, vi måste hem, jag vill hem och jobba då. Och som ett svar på min tysta fråga reste sig ett gyllene träd framför oss med kronan fylld av guldstoft. Vilken chans, va? Nu kan jag köpa massor med ost. Jag gör mig en istrut. Åh, titta doktor, vilken söt blomma. Jo visst, Norpan. Visst. Det var på tiden att vi gav oss iväg. Jättedrömbubblan landade bredvid oss och så bad av hem. Stackars gamla grävlis. Men hjälpen var på väg. För nu hade vi det där solstoftet som kunde få glatumörmaskinen att fungera. Där har vi vår patient. Men skydda på nu då! Doktor Panikbacill och jag gick in för att göra allt i ordning. Egentligen har jag aldrig gillat blommorna vidare. Men det som är under mitt guldstoft. Nu kan jag köpa all ost jag drömt om. Va? Ost? Ästala! Sånt där guldstoft, det är vad vi ska ha. Ska jag ha fan, chefen? Det dumma crack, det ska jag fixa. Hej, grevlis! Vill du se något kul? Titta! Titta, grevlis! Just till så här, sånt larv. En gräslig grävling var det. Aj! Du ska få din pluttrotta. Nej, grävling, det var inte mitt fel, Ni är flera vrål och skrik nu. Din hiskliga hushålliska. Kräv på nu, kräv! Vårt guld, vårt solstoft. Här är det. Vi är rika. Grävlis, gå in. Du kan bli förkyld. Nej, inte han igen. Öppna nu, va? Bra. Kom in, grävlis. Vi har väntat på det. Kom. Men det blev lite problem. Dra åt skogen med en knasiga uppfinning. Grävlis, var snäll och kom tillbaka. Grävlis! Hoppsan! Oj då, förlåt så mycket. Till slut fick vi tag i grävlis och inbillade honom att maskinen kunde göra honom osynlig. Mitt nyskurade golv! Osynlig, va? Kvickt hit med guldstoftet, Panikbacill. Snabbt! Ja, jag tar det. Ingen panik, skynda på dem, varsågod. Osynlig, va? Glatt humörmaskinen satt igång. God dag, kära Beata. Ja, glatt humörmaskinen hade verkligen gjort nytta. Tror du om jag? Oj då, vad det är elegant idag. Vilken härlig dag. Kom hit, Norpan. Kom hit till farbror Grävlis. Sätt ner mig, din otäcking. Här har jag en liten present till dig. Säkert något livt. Min älskling, du är som en ros. En nyutsprungen skär. Är det du, Stokis? Stolle, som om snokar skulle sjunga. Snälla grävlis, tyst nu. Finns de som vill sova? Honne, var är mitt guldsoft? Vad är det här? Hjälp! Nej, stick mig inte! Jag är snällare, hjälp! Något måste ha gått på tok. Vi kanske gav grävlis för mycket solstoft. Grävlis. Hallå där, Snokis. Har du det bra nu då?
Här får du hjälp med att hitta vägen. Lite mer bekvämt. Vi ses igen. Hörru, chefen, nu är det vårat. Vårat? Du menar mitt, ditt otäcka kräk? Jag menar inte. Jag vet vad du menar. Lura mig, ja? Undan med dig, din lumpna svindlare. För det här är mitt guld. Chefen, jag menar inte. Pip lagom råtta. Hä? Åh, så dom har mitt guld? Jag måste tänka ut ett sätt att göra grävlist normal igen. Ja, men då måste ju skydda på honom. Jag har ju så många sjuk... Oj, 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 oj! Oj, se upp! Jag har ju så bråttom! Oj, oj, Under tiden viskade träden med varann och log ner mot grävlist. Och Grävlis, han log åt allting, fåglarna och bina, hela livet lekte. Men bina lekte allt lite för häftigt, stackars Grävlis. Har du sett, va? Titta där! Doktor, kom! Grävlis har råkat illa ut. Vi skyndade genast till hans hjälp. De är mina kompisar, slår de inte, Matilda. Och Grävlis, vad Bussi och kom med oss? Men de menar inget illa. Det var ju bara en lek. Fint! Mitt guld! Jag fann det igen! Ha, nu är snart det där guldet mitt, eh? Men han ska ta och lura den där miljön rövaren igen. Vad håller du på med, eh? Oj, inget, chefen. Ingenting alls. Mitt solstaff, mitt solstaff, mitt kära lilla jag. Stopp där! Nej! Grävlis satt och vilades utanför mitt hus. Hjälp! Hjälp! Din vanliga otur! Tjås! Åh, förlåt, jag vill inte åt dig. Ja, för all del, men låt det inte hända igen. Nu är du dig själv igen. Åh, Dr. Snuggles. Så snällt av er. Allt känns mycket bättre där. Allting hade gått bra. Grävlis var sig själv igen. Guldstoftet hade gjort Dr. Panikbasil till en ny människa. Han hade förvandlats till en glad och lugn man. Säkert vi inte har brått. Va? Bråttom? Mm. Nej då. Snokis, ta det lugnt. Och så blev det ett lyckligt slut på ett ganska jäktigt och snurrigt men också roligt äventyr. Thank you.